Här har vi den. Den nya Chiefen. Som alla har gått och väntat på. De har tagit motorn, 116 kubiktumman, och stoppat i detta lilla chassit. Så här har vi en storlek som är mitt emellan den gamla Chief Darkhorse och en, till exempel en Scout Bobber. Här har vi ett segment här som är det vi har saknat innan hos Indien. Kolla ramen. Det är liksom ett riktigt hantverk detta. Och motorn, att de har fått plats att trycka in denna motorn här i detta chassit. Det är riktigt häftigt. Motorn, för att han ska bli något snack om själva motorn. De har alltså lyckats med det som alla säger är omöjligt. De har klarat emissionerna och detta är alltså en helt luftkyld stötstångsmotor. Alltså vi har old school där vi har alltså själen i motorn. Och det är liksom inga vattenkylda toppar eller något annat trams liksom, utan detta är liksom på riktigt 1900 kubik. De har lyckats jävligt bra. En jävligt slimmad här bak. Skylthållaren kommer ju hamna på sidan sen nere vid hjulet, men det är väl USA modellen, den här prototypen vi har fått låna. Luftboken får man ju byta ut. Man vill ha lite mer flås. Detta är Bobber-modellen då, så den har ju då ekofälgar, fjärdekofälgar med lite fetare däck. Om vi kollar på framgaffeln så är den ju mer intäkt. LED-ljus har ju båda Chieferna, alltså både Chiefen och Chief Bobber. Bobbern har ju också lite mer framflyttade fotpinnar, så de sitter lite längre fram än vad det gör på den vanliga Chiefen. Och då även inklädda stötter bak. Sen om vi kommer till det roliga är ju såklart motorn, att den är fet. 1900 kubik, men vi startar upp den här. Vi får se om den vaknar. Jajamän. Här har vi som ett flipperspel. Massa onödiga saker. Men du har alltså navigering och hela rasket här inne. Det är inte helt fel. Och sen när man släcker den så ser den ju helt diskret ut. Så att det är det som är det fina, att när du har stängt av den så är det ingen som fattar att du har en navigator och en sån fet display, utan det ser ut som en old school boy liksom.